Kvist efter 366 matcher i högsta serien. Hennes Göteborg tog också ledningen genom Sara Lindén. Men efter paus så handlar det om topplaget Tyresö i allmänhet och en viss Marta i synnerhet. Två mål från brasilianskan när Tyresö vann med 3-1. Men kvällen tillägnades ändå Jane Törnqvist, en av svensk fotbolls stora profiler. Det känns bara bra nu. Du kan... Gör det? Ja, det var inget kul att förlora, men nu känns det som ett avslut. Försökte väl gå upp och se om man kunde hänga en balja, men det räckte inte idag.